deltagaren att vi alla är olika men ändå lika bra. Ja! Äventyrsportalen och går genom fantasins värld, så hittar ni säkert ledtrådar och gåtor som kan hjälpa er att hitta våra julkläder. Och jag kan simma och äta. Fisk! Ganska lika ut på utsidan, men bara ganska olika på insidan. En julgranskula! Hur doftar julen? Kanel. Kanel. Vi är överens! Så här ser en kanelstång ut!